Mattias Björk, svamp som nickname. Dryga timmen kvar tills ESL-finalen börjar. Vad är känslan i kroppen just nu? Nej, men vi laddar där. Vi har tränat bra under veckan och sådär. Vi är redo för att ta den här matchen i två raka. Mm. Om vi börjar lite från början av säsongen. Ni hade en ganska tung inledning. Liksom. Vad var det som gjorde att ni kunde vända runt säsongen och stå här i final som idag? Samtidigt som vi har spelat ESL nu så har vi spelat EM. Och det har varit väldigt tungt matchande. Och det är lätt att säga att det är bara tv-spel det här. Men sitter man och spelar 2,5 timmar i en EM-final så är det ganska svårt att ladda om till kvällen efter. Och det är där som har varit vår svaghet. Vi har inte orkat egentligen. Inför slutspelet nu så visste vi att lagen skulle underskatta oss. Vi visste vilken kapacitet vi hade. Och det var bara att gasa. Och det har gått vägen hittills. Ja, det har verkligen gått vägen. Så nu väntar då Färjestad i finalen här. Vad kan vi förvänta oss för typ av match? Alltså, båda lagen som spelar nu, det är kontringslagare med tajt defensiv. De har gjort väldigt lite mål i slutspelet. Vi gjorde mycket mål i åttondelsfinalen. Så det har varit ganska tajt hela vägen egentligen. Så jag tror det kommer nog säkert någon match som går till overtime. Det är inte helt osäkert vis så. Mm. Och en match inför publik. Hur känns det att spela här då på Space Arena? Fantastiskt. Det går inte att klaga. Det är hit vi ville när vi började säsongen och nu är vi här. Så nu är det bara att köra. Vad säger du om anläggningen Space Arena? Jag är själv ganska tagen. Det känns häftigt. Mycket teknik, väldigt häftigt. Vad säger du själv? Nej, men det som du säger, det är mycket teknik. Det är väldigt varmt, det är tajt. Och förhoppningsvis så blir det ett bra tryck här ikväll. Och det ska vi ta tillvara på. Mm. Om vi leker med tanken att det går till tredje avgörande, en förlängning. Vem sätter den avgörande pucken då? Jag tar den. Du tar den själv och det blir ditt sista framträdande i Leksandströjan. Jajamän, och på scenen överlag. Det här är det sista jag gör och nu ska vi sluta med ett SM-guld här. Det låter som en bra slutkläm tycker jag. Stort lycka till. Tack så mycket.